att jag älskar dem till björk och linna, sjö och berg jag vill dem återse. Sinen än som i min barndomstunde följa bäckens dans till klarnad sjö. Traste som i furuskogens grunde satt en fågels lek i fjärd och gör. Sinen än som i min barndomstunde följa bäckens dans till klarnad sjö. Traste som i furuskogens grunde satt en fågels lek i fjärd och gör. Längtan till landet avslutas med att nämna Trastens sång. Men här är det inte Trasten som sjunger utan Lunds studentsångare. Varmt välkomna, det har blivit dags att äntligen tillsammans välkomna våren igen. Och den kom ju lite stapplandes i år. Vi trodde att vi hade den precis runt hörnet, men då kom snöstormen här i Skåne och vi fick stå ut lite till. Men så kom den och bländade oss runt om i hela landet. Våren är här, även om det är snö på vissa håll i landet nu. Och som traditionen bjuder så firar vi det med den här direktsändningen från universitetsplatsen i Lund. Här kan det se bra.
maskinen igång, herr kapten. Sätt maskinen igång, herr kapten. Hälsning vi sända från tonernas svärd, vänner på stranden som viftar med handen. Farväl, farväl. Dirigent för Lunds studentsångare. Ni sjunger in våren här idag, men ni gör ju en hel del annat, eller hur? Ja, vi är ju en kör på ungefär 50 personer som håller på så att säga året om. Och vi gör 7-8 konserter per år. Vi ska närmast här till Glasgow och spela in en skiva med BBC Scottish Symphony. Vi ska sjunga Kolero av Sibelius, ett stycke vi har gjort många gånger. Ni är ju 50 personer i den aktiva kören. Idag är ni 200. Hur gör du för att få er alla att samsas? Ja, det är väl inte alltid alla samsas kanske. Men alla kan de här sångerna så otroligt väl. Så att det är lätt för dem att följa. Många har sjungit det för